Tycker du också det är jobbigt med den där sista backen innan du kommer till jobbet? För många så har köpet av en elcykel förändrat och förenklat vardagen eftersom att tunga matkassar och uppförsbackar inte längre blir ett hinder. Elmotorn har en maxfart på 25 km i timmen och de bästa batterierna tar dig upp till 145 km på en laddning. På provaelcykel.nu så kan du enkelt boka en provkörning och se vilken elcykel som passar dig bäst. Skriv in namn och telefonnummer så blir du kontaktad av en elcykelspecialist för provkörning och custom fitting. Så gör dig själv och miljön en tjänst. Prova en elcykel nu på provaelcykel.nu.